Jag har startat nu. Kan först någon högt berätta vad uppgiften är, vad ni har fått för uppgift? Uppgiften är att man ska bygga en sak som ska låta och röra sig. Ja. Så det ska både komma ljud och det ska röra sig. Bra. Du som sa, jag tänker inte säga vad det är. Bort dig så. Ja, vi måste... Ja, jag försöker filma. Men tänk för ett ansikte. Ja, men det går. Ja, jag hann inte riktigt med. Men plinget hörde vi. Fast motion. Va? Det är lite skakigt, va? Vårt batteri är slut. Är det vårt batteri är slut? Ja, det är klart. Wow, vad snabbt den gick. Men det låter lätt. Nej, men batteriet är för långsamt. Ja, visst, ni har på för mycket med det. Men det har vi inte gjort. Ja, men det låter ju. Har du inte visat? Ja, men det ska ju, det ska ju göra mer. Jo. Nu är det låter att den är en runda linjalen. Jag har fortfarande klagat det. Ja, oj, oj, oj. Det hade låtit mer om den hade inte varit så slö. Det var så rörlig. Ja, du, kolla så kul det här är. Ja, kul. Ja, det hörde vi att det lät. Men de går den inte framåt?